Ja, du är stort sett ensam danska nu i svenskläget. Jag tänkte du skulle berätta lite om hur snackat det gått innan du åkte hit till Sverige. Nej, ända sen det blev klart att vi skulle spela mot Danmark så har man ju fått lite gliringar, lite sköna ord på vägen. Så att de har byggt upp en rätt så bra de senaste veckorna också. Så vi har ju 4 stycken från FCK som är med i danska truppen nu, en som blev uttagen i efterhand. Så det har varit en skön stämning. Vad har de sagt? Givetvis så var de väldigt glada att få Sverige, sa de till en början. Men man märkte ju också att ju närmare vi kom matcherna, ju mer nervösa blev de. Så de har respekt. Om du då skulle göra en hyggligt seriös bedömning av de spelare och det lag de har, vad skulle du säga då? Nej, det är ett bra landslag. De har visat under en längre tid att de är väldigt bra organiserade. Spelar väldigt ofta till noll i bakåt och kanske inte gör så många mål, men har ändå de offensiva krafterna som kan göra mål. Så Bentner, Krondeli och Eriksen är ju 3 toppspelare ute i Europa som vi ska ha koll på. Är det ett icke-traditionellt danskt landslag, om vi nu ser till hur vi har tyckt att de är skandinaviskt brassa förut? Jag vet inte, det är väl de senaste åren. De har fortfarande samma förbundskapten, så det är väl bara spelarna som har ändrats lite då. Men kanske är så som du säger. Om du då, hur menar du att vi ska liksom bryta upp det vi har att möta? Nej, alltså jag tror att vi ska hålla oss till vår gameplan som vi kommer få. Vi vet att om vi spelar vårt spel så som vi vill göra så kommer vi lyckas att komma igenom dem också. De har en väldigt stark organiserad defensiv, men vi vet också att vi kan luckra upp den. Och det är det vi ska ut och fila på nu, de sista detaljerna inför första matchen här hemma. Hur känner du inför just den matchen med tanke på att det är 2 matcher? Vad vill du liksom... Hur tycker du man ska lägga upp det? Eftersom det är ju en väldigt svår bortamatch där de inte släpper in mål ofta. Absolut. Nej, vi vill givetvis gå ut och vinna matchen här. Hålla nollan och vinna matchen. Man vet att i playoff så är det som du säger, det är inte 90 minuter utan det är 180. Och givetvis så tänker man redan från första början att det är en match 2 som är där också. Så att detaljerna är viktiga där också. Även om man kanske leder med något mål i slutet så ska man ju se till att... Ja, stänga till bakåt så att man får en så bra utgångsläge som möjligt för match 2. För som du säger så är de starka på parken och det är en spännande match där också. Även om de inte säger det till dig, finns det någonting du tror som de ändå känner viss oro inför? Ja, vi har ju en stor spelare som jag tror de är rätt så oroliga för. Även om de försöker visa med statistik och dylikt att det kanske inte har gått så bra just mot Danmark i de sista matcherna, men det är väl mer för laget Sverige. Men man märker också där att statistik var viktigt för dem i början, men nu på slutet har de börjat analysera spelare för spelare och fått mer respekt. Vad tror du om din egna möjlighet att spela? Hur har det gått i ligan senare? Jo, jättebra. Spelat mycket matcher på slutet och vunnit, så jag har en skön känsla och givetvis varje gång man kommer hit så vill man spela för Sverige och det är det jag går in för nu också. Tack så mycket.